Mall startade halvminuten före Kähärä. Hon har Kettunen 7. Jasmin Kähärä på 10 kilometer fritt i Tammerfors, men det torde inte bli medalj idag för Jasmin Joensuu. Får ta nya tag imorgon då hon blandar mjölksyran som ni fått och ni suttit i soffan eller vad ni än följt med den här tävlingen. Katarina Lonka i mål, så där förlorar 2 minuter.